Du har väldigt fina ögon. Du har också otroligt snygga ben. Jag tror du har tagit på mig mer än alla andra personer, inklusive mig själv. Jag gick runt och verkligen var konstant kåt hela helgen. Och det enda jag ville var att vi skulle ha sex. Alla beskrivningar om vad det skulle smaka har varit fel. Jag har gått liksom så här, föreställt mig typ så här, smörstekt torsk och bara, vad nice. Jag känner att jag redan har berättat mer än vad vi kom överens om. När han säger vad han vill göra så låter det inte som att han aldrig har haft sex. Och så kryper jag ju ner så jag är på mina fyra. Kan du säga någonting till någonting jag har skrivit? Jag säger att jag inte har en crush. Vad har du? Vem fan är han att få mig att känna mig som om jag inte är good enough? Hej då, puss. Fuck you. Jag är så jävla mycket bättre än good enough. Snälla, kan bara få ha bra sex det här jävla året. Jag känner mig så out of place. Hur du är hade inte varit konstigt om du var en oerfaren person.